Mamtree Reborn här och idag tänkte jag göra en liten film som ja, men i stort sett handlar om hur det ser ut bakom kameran. Lite, ja, om allt möjligt. Så, som kanske är en vanlig dag när jag ska filma. Så jag tänkte faktiskt att jag ska börja med att städa mitt nursery för det ser ut som jag vet inte vad. Och det går inte att hitta eller någonting. Så jag tänkte att det är lika bra att börja med det innan vi sätter igång och filmar. Så vi börjar där. Så här ser det ut nursery just nu. Och jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Det är hur mycket skit som helst som ligger. Det har liksom bara blivit att man kastar in, om man använt något i en film så bara kastar man in det. Vill inte tala om. Alltså det är inte så jättefarligt ändå. Men det värsta är ju golvet och allting. Så jag ska städa här nu. Före. Klart. Det tog inte riktigt så kort tid. Det tog typ 20 minuter. Men det är en del av det hela också. Det ska se okej ut. Det är inte jätte städat. Men det ser lite bättre ut. Det är min papperskorg som bör tömmas. Men strunt samma. Jag orkar inte det nu. Det tog för lång tid. Men där såg det inte riktigt hyfsat ut. Det är inte mitt. Så strunt i det. I alla fall. Det var inte det jag skulle säga. Jo, det var det. Men jag har småttingarna här. Den där ska inte ligga där. Stackar det ner redan. Så jag har småttingarna där. Och då måste jag välja någon nu. Då är det dags att bestämma vad jag ska göra för film. Och hur jag ska göra det. Så jag har faktiskt en plan. Jag kan inte säga för mycket för det är nästa film. Så det inte blir helt spoilat. Så då är det bara att välja Reborn. Och jag tror jag ska välja Esme. Så då är det klädesdags. Och jag har inte rensat här i än. Jag har inte hunnit det och jag kommer nog inte göra det idag heller. Men fel låda. Här har vi Esmes kläder. Då är det bara, för nu har hon en pyjamas på sig och det ska hon inte ha i filmen. Så då är det dags att välja vad man ska ha på sig. Eller vad hon ska ha på sig. Så valen ligger mellan klänning eller bodys. Jag tror att en body passar bättre i den här filmen. Den här är ganska söt. Det finns ett helt set med den här, tror jag. Då är det byxor. Hon har inte så många byxor. Jag hittar inte ens de hon har. Ja. Här är de hon har. Jag tror att ett par jeans kanske kan bli bra. Det ser okej ut. Då är det hår. Man ska ha i håret. Ska ta borsten med mig. Bara en vit hårsnodd, eller vit hårband. Kanske. Har jag inte helt fel, så ska det finnas en. Det här är det värsta jag har sett. En. Vad heter det? Sån här till den.
bodyn som jag valde här. Det är samma tema på att så. Den blir perfekt till filmen. Och ska vi ha någon form av blöja. Strumpor måste jag också. Ett par vita blir bra. Och klädesplagg. Ska ha en blöja också. Storlek 2. Storlek. Den blir bra. Nej, det var för stort. Ska ha storlek. Här tror jag. 3. Den fungerar bra till Esmi. Och så. Tänker på klädes. Den blir den lila i alla fall. Men jag hittar en rosa. Tror jag har den i någon väska. Så. I och med att en del av den här filmen inte är att faktiskt byta kläder på en, även om mina filmer oftast är det, så kommer jag att snabbspola här så slipper ni se. Det tar allt för lång tid. Hon ska ha lite mer grejer på sig, men jag kan inte visa det för då kommer det att avslöjas för mycket inför nästa film. Så nu är hon klar. Då är det dags att sätta upp bakgrunden. Jag har en divan här som jag kan ta upp. Oj. Och här har jag, ska se, mina grejer som jag brukar använda som bakgrunder till filmerna. Jag tycker att mitt häcke är så plottrigt, vad ska jag säga, rörigt. Så jag tycker det är bättre att ha något som är vitt bara. Måste vi ta bort Esmi en liten stund. Och så se om jag kan bädda ut det här med en hand. Jag brukar inte vara så jättenoga. Så. Så. Se, jag har stativet här. Sätta på kameran. Sätta ner stativet lite. Så. Nu ska kameran sitta typ så. Och då är det vitt hela. Perfekt. Jag har alltid en kudde här under. Men ser nu med Esmi. Så huvudet blir så böjt även om man. Ja. Så jag ska gå och hämta min hemliga. Det är inte så hemlig. Men det är ett nackstöd för som man kan ha i bilen. Ta bort Esmi.
ska den ligga här under. Se om det blir bättre. Ja, men det ser bättre ut. Vrida huvudet så som jag vill ha det på kameran. Flytta. Det är nu liksom pose. Jag måste bestämma hur hon ska visas i första bilden på kameran. Och lite upp med huvudet. Jag tror att det blir bra. Och den vanligtvis nu så tar jag en bild inför för intro eller för bilden på YouTube och sen börjar jag filma. Men jag kan inte göra det nu eftersom att ja, då får ni se vad det är för film. Men jag tror att det är ungefär så jag gör inför en film ibland. Ja. Och nästa steg är såklart att filma. Och jag ska tända en till lampa och se om det blir bättre. Så, jag tror att det blev bättre. Så nu ska jag sätta igång och filma. Men jag kan inte filma bakom kameran samtidigt som jag filmar den vanliga filmen. Så jag kan inte visa någonting från det, tyvärr. Men det är så det ser ut. Det absolut sista steget är att redigera filmen. Och jag får be om ursäkt att min kanske inte syns så bra. Men min skärm är också lite smutsig. Se. Jag ska lägga in första delen av filmen. Ska det laddas en liten stund. Och medan jag gör det så lägger jag in intro. Och så lägger jag till slutgrejen. Och den ändrar jag till här. Jag ska se om det syns. Som standard syns nu. Så står det 27 och jag vill ha det till 26 sekunder. Så. Och ska lägga introt först. Hej alla, Mom to Reborn här. Lite högt kanske. Jag kan ta så högt. Jag gjorde lite fel så jag ska börja klippa bort det. Ja, ni ser ni lite i alla fall. Kan inte visa för mycket. Sånt här avslöjade ingenting av filmens innehåll. Eller vad den ska handla om. Och sådär, det sa jag har inte kunnat lägga in alla filmer för då hade ni sett. Men det är lite så. Åtminstone så mycket som jag kan visa. Jag kan inte visa mer för att avslöja den filmen. Så får ni vänta. Jag vet inte om den laddas upp på tisdag eller torsdag. Vi får se. Eventuellt söndag för en rolig film. Ja, sak samma. Vi får se när den laddas upp. Den laddas upp någon gång i alla fall. Och då vet ni hur jag gjorde för att filma den. Ja, liten del av den i alla fall. Tyvärr så kunde det inte bli en riktigt helt bakom kameran. Strunt samma. Tyckte ni om den här lite annorlunda filmen? Så
Ge den en tumme upp. Tyckte ni inte om den så kan ni glädja er om att det i alla fall antagligen är sista gången jag gör den här typen av film. Att jag gör att det inte är en reborn. Alltså det var ju reborn med den här, men det var ju inte typ att jag bytte kläder eller gjorde den här lite rollspelstypen av film. Utan det här var ju verkligen en bakom kameran film och syns hur jag gör och sådär. Så ja, tyckte ni inte om den så glädjer er åt att det var sista gången att jag gjorde så här antagligen. Och tyckte ni om den så tyvärr. Skoja. men ja. Tack för att ni har kollat. Glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Och så ses vi på tisdag. Hejdå!